Ikväll inleder Rögle sin 2 matcher långa bortaturné med match mot Leksand. Men matchdagen den inleddes i Gävle där Brynäs väntar på lördag och där Rögle har sin bas under hela den här resan. Till matchen ikväll så vill Rögle såklart få igång sitt målskytte igen. Laget gjorde ju 12 mål på 2 matcher förra veckan innan det blev lite mer ineffektivt mot Oskarshamn i lördag. Så forwarden Daniel Saar, ja, han tror att det kan vända ikväll och så här ska Rögle göra. Nej, det ska bli jäkligt kul att få spela igen. För rövaren från de 2 senaste matcherna, så vi är sjukt taggade. 7-3 mot Leksand förra veckan. Vad gjorde ni bra i den matchen tycker du? Ja, men jag tycker vi har en ganska bra match i 60 minuter. Vi är hyfsat tajta defensivt och är effektiva när vi får lägena. Så vi steg tillbaka lite mot Oskarshamn när det gäller effektiviteten, men så kommer vi upp idag igen. Din egen form för tillfället, du spelade mycket förra veckan, över 18 minuter i varje match och hade rätt så många skott på mål. Vad krävs det för att det ska lossna för dig poängmässigt också? Ja, men lite mer skärpa när jag väl kommer till lägena. Jag känner att jag är nöjd med det jag skapar, men måste kunna trycka dit när det väl kommer läge. Så det är det främst det. Och sen ja, när jag inte har pucken går stenar på mål kanske jag trillar in en enkel puck. Ja, de här lagen möttes ju alltså förra veckan och då vann Rögle med hela 7-3 i Catena Arena. Vi får se om Rögle kan upprepa den insatsen ikväll. Leksand, de har fått tillbaka ett par spelare sedan den matchen. Bland annat så är Lukas Elvenäs redo för spel efter en skada enligt lagets sociala medier. Och vi får se om han kommer till spel mot sitt förra lag. Han är ju fostrad i Rögle, Lukas Elvenäs. Matchen ikväll, den börjar 19.00. Ni ser den på C-more. Det här var grönt och vitt. Game day.